Det här är Benjamin som är på väg till skolan. Han har försovit sig och är försenad. Det är därför han har så bråttom. Hur gick det? Hur mår du? Jag gick om. Mannen ringer 112 till larmcentralen. Till larmcentralen lämnar han så mycket information som möjligt så att de vet var och hur de kan hjälpa till. Cykeltunneln Paradisäppelvägen Brunnsvägen. Ja, det är en 10-årig pojke. Han klagar över att han har ont. En ambulans skickas till platsen. Okej, tack. Körde in i mitt framhjul och så flög han i backen. Ambulansmännen undersöker Benjamin omsorgsfullt och försiktigt. Nacken är man alltid mycket försiktig med efter en trafikolycka. Om nacken är skadad är det nämligen lätt hänt att man klämmer åt ryggmärgen. Och då kan det gå riktigt illa. Därför får Benjamin en halskrage som håller huvudet alldeles stilla. De kontrollerar att han är vaken. Tycker du det är tungt att andas? Och kan andas ordentligt. Ja. Kan du ta två djupa andetag? Att hjärtat slår och att han inte har några blödningar. Du kan sätta på lite syrgas. Benjamin får också en syrgasmask att andas i. För efter en olycka kan kroppen behöva lite extra syre. Hur känns det i magen? Bra. Känns bra. Och här i bäckenet också. Naturligtvis undersöker de också om man har några synliga skador. Mm, och detta benet då? Hur känns det här? Har du ont där? Ambulansmännen konstaterar ganska snart att Benjamin har ett brutet ben. Därför får han en så kallad splint som ska hålla benet stilla. Jättebra. Vad bra att han hade hjälm. Det gör att hans huvud säkert har klarat sig mycket bättre än benet.